Då är det den 4 augusti och jag befinner mig i Göteborg. Där snackar jag med Krille och vi har V86-programmet. Krille, du är hemma antar jag? Jag är hemma. Kom hem här i måndags. Jag var på Åland där och spelade golf och poker i 3 dagar. Hur var det med Bröderna Wrang och hur var det med hela helgen? Ja, det är jobbigt. Vad gör? Det är jobbigt. Ja, fy fan, jag är sliten fortfarande. Mm. Ja, långa, och så var långa färgen där. Så var ju poker och pilsner och hela resan. Så. Mm. Men det var jättetrevligt. Bra väder och det var jävligt trevligt. Som vanligt, alltid. Hela ligan var med. Mm. Ide leder, lader i spelbranschen. Va? Ja, vad kul. Vad kul. Vad tycker du om helgens V75? Ja, det var väl inga stöd. Det var inga pengar. Vi hade lite otur tycker jag ändå. Vi var väl på den där. Va? Det var väl spiken i sista där. Ettan, eller partnern Angelina. Han var ju på väg mot ledningen och galoppera. Mm. Ja, man vet ju inte. Men den är nog svårslagen annars. Det tror jag. Det var ju en av de där framspårshästarna som vann till slut. Just det. Om vi pratar om. Man visste. Fyran va? Var det så? Ja, Star Italy. Just det. Ja. Och det var ju precis som du sa. Det var jag som vill. Eller jag sa 8 och 9 där sa jag från bakspar. Du sa då de får kanske vara med. Men du hade ju 1, 2, 4, 6 eller något sånt där. Ja, det var de. Någon av dem. Den som tar ledningen. Ettan har ju fått överta ledningen om han hade inte hade galopperat. Så. Just det. Ja. Men det är mega jackpot Solvalla. Jättejackpot är det. Det är det ja. Ja, måste vara uppåt en 10 miljoner i alla fall. Ja. Ja, så att den är nog bra. Det är nog bra. V86. Ja. Tillbaka här på Solvalla första gången på ganska länge va? Precis. Nej, det är väl andra veckan idag då. Var det inte förra helgen också? Det kanske förra var veckan. Det. Det brukar vara något resultat då. Jag kommer fan inte ihåg. Nej, jag för mig att vi var någon annanstans. Ja, det kanske var så. Det kanske är första nu. Jaha. Det ska väl gå där ett tag. Det är Victor Tillers jubileumslopp är det. Jaha, fint. Mm. Mm. Jag har hållit på här i 2 dagar. Jag har ju legat stendöd så att kikat på den har jag i alla fall gjort. Ja, vad bra. Ska vi ta fram ditt system så får vi titta på vad du har gjort. Kommer här. Där är någonting va? Ja. Hur det nu ska se ut här. Ska börja första loppet kanske. Direkt på Nuncio. Nuncio startar igen. Ja, det är lite spännande. Ja. Men har du något att bidra med? Ja, jag tror inte han vinner den här gången. Nej. Det är för lite första pris. Jag tror Tarzan är... han bryr sig nog inte så mycket om det här loppet. Okay. Jag tror att Nuncio kommer starta i jubileumspokalen sen på Solvall. Ja. Jag är lite inne på det. Men första loppet här är voltstart, 2 volter. Stor favorit tycker jag ändå, 20, nästan 30% på 6an Metallica Beat. Men jag tycker Björn Goop har väldigt dålig vinstprocent på sin egen tränade. Det är märkligt innerspår på tillägg också, man vet ju inte. Ja, det är som vi har sagt förut, om man tjänar 40 på framspår och 150 på tillägget här, så det är ett eller två lopp, ett eller två vinster till. Så att jag tror att någon där framme vinner om inte 13 blåser runt dem. Jag håller den först i alla fall, 13. Det är en hårding det där. Kanske lite för kort distans, det kan vara så. Men han kan blåsa runt dem. Men 13, 5, 4 och så ja, vidare sen då kanske. Många streck krävs det. Ja, den som är mest betrodd just nu i alla fall, det är ju Metallic Beat då, som står på sjätte. Ja, jag sa ju det där. Men jag tycker han har dålig vinststatistik på stallet. Egentränat Björn Goop. Just det, så var det. Ja, just det. Att, om inte 13 blåser runt dem, det kan vara för kort distans och för snabb bana. Mm. Det är strålande väder här. Jag vet inte hur ni har på baksidan. Men... Jo, men det ska nog vara fint. Alltså, det har varit lite molnigt här. Det är ju det i snitt här i Göteborg. Ja. Men det kommer vara jättefint väder. Och det var ju glada för nu när man har kommit hem till Sverige igen. Ja, kan ju vara så svagt så att Örjan lurar dem med 5an här. Då. Det är inte omöjligt. Mm. Att han får köra för sakta i ledning. Men den har ju vilat lite grann, så att... Mm. Ja, Örjan har vi diskuterade vi förra veckan. Så. Ja, nej men vi har ju, det är ju kul Ljuse där och Kihlström och Folsson. Det är ju lite skönt att börja första avdelningen med en icke-favorit om man säger så. Mm. Nej, precis. Men det krävs nog lite fler streck i den här avdelningen. Du kanske plockar med Metallica också en bit. Ja, Metallica. Ja. Kanske ettan, Jennus där. Ja. Mm. Men det krävs nog lite fler. Ja. Andra lopp är samma här. Det är fina priser, det är 100 000 i andra loppet här i första pris. Och det är väl flera sådana lopp i den här omgången. Och det är väl kul. Då behöver de inte gnälla på prispengarna i alla fall. Det gör de väl ändå förresten. Ja. Favorit här är Rocky Race. 10 år. Mm. Jättekonstigt. Jag vet inte vad som har hänt med den där. Han har fått någon sån här gubbsjuka. Ja. Alltså det är ju den superfavoriten. Coltan blev struken. Man har strukit den, ja precis. Ja.
Och nu får han ju sträckan också på så här då. Det var ju för sig inte spela för någon. När strök de Cool Town, vad kan det vara spela för? Kanske en miljon av ströken. Ja. Men jag är tveksamt. En tioåring ska väl inte kunna vinna på Solvalla och vara klar favorit. Jag tror det är jättesvårt. Hade åtta varit haft några spår längre in, då har jag spikat den. Vad händer här nu för den som inte är så lika invigd? Om det är åtta hästar i loppet och de stryker en häst, vad händer då med sexan, sjuan, åttan? Ja, så du kommer in ett snäpp bakom bilen. Ja. Det är ju kort distans här. Och Västerbo har alltså spår 7 nu, Västerbo High Flyer. Men att det är den bästa kusen, det behöver vi inte ens prata om. Nej. Men öppet lopp, hela högen. Men jag kanske, ja. Ja, jag rankar åtta först. Alla dagar i veckan. Ja, nej, men det är väl bra att ha 7 hästar då. Det blir ju lite bättre än att ha 15 hästar som vi brukar säga. Ja, visst. Det är lite billigare. Här var en lite spiktanke, va? Ja, liten tanke har jag väl. Jag vet att femman är dubbelt så mycket sträckad som fyran redog. Dock är ju samma med Robert Berg på egen tränat känns det lite sådär just nu. Men det här har jag sagt förut. Jag tror att han har... I hans mått mätt kanske en liten mellansäsong. Mm. Nu var det ju någonting att det regnade så mycket på Åby, så han kan inte installera sen nu här. Utan det dröjer väl tydligen någon månad, par månader till. När han har installerat sig på Åby och igen ett halvår, ett år. Sen kommer han att dominera travsporten lång, lång tid framöver. Ja, du tror att han kommer att dominera alltså, i Sverige överlag alltså? Ja, det tror jag. Han är bra hästägare. Han är, om inte skicklig, så en av de absolut skickligaste tränarna. Ja, jag tror stenhårt på den här flytten. Jag tror det är jättebra för honom. Jag tror också det. Det finns ju värde i tjuriga hästtränare och kuskar och allt vad det är. Men ja. Robert Berg har ju en otrolig social kompetens. Han är ju väldigt trevlig och glad och sådär. Det är väl ett plus också. Ja, sen kommer han ju från travets mecka uppåt där Hälsingland och vad är det, Sundsvallområdet där. Trots att Ludde och de här skåningarna tyckte lite annorlunda i någon debattartikel här. Att, ja, just det. Ja, men det är ju där uppe de kommer ifrån, hela högen. Ja, men allihop, eller hur? Stigarna Johansson, Svanstedt, Bergan. Ja, vad ska jag väl? Det går inte att kontra på det. Nej, det är en slags sak. Men så att, ja, möjligt. Det kan vara en idé här dock. Får väl lyssna lite med Bergan vad han säger. Mm. Ja, jag vet att femman är snabb ut, så att, men jag tycker jag lite besviken över den i år. 180 000 på 15, på 7 starter. Det känns sådär. Ja, just det. Okej, en idé. Nästa lopp här, ungaserien, treåringarna, det är ju det, när de blandar ston och hingstar, så är, eller ston, tjejer och killar säger vi då, så är det ju jättesvårt på de här treåringarna, när de inte har några pengar på sig, de ska upp bakom bilen, och här har du ändå brak favorit, jag tror till och med att den är näst störst i omgången. MT Klara. MT Klara, ja. Treåret stod med 3 starter. Nu ska han ut bakom innerspår, hade han haft ett spår länge ut där jag spikade honom, men henne. Men innerspår, jag tycker det är jättevanskligt tills de har travat in så blivit säkra bakom bilen. Här gör alltså sin tredje start, sin andra start bakom en bil. Oj då. Det är stort. Det sträcker på 50%, det begriper jag inte alls. Nej. Visst, den kan väl vara, kanske att den är första sträckad. Jag får väl ranka det här till imorgon. Men 12:an är bra, det tror jag. Mm. Jag tror det är den stället kanonbra. Okej. Okay. Flera av de andra, Tarsan har väl någon där, Waldman, så att ja, det är väl några man kan ta bort kanske, men svårt lopp, jättesvårt lopp. Ja, det är kul att du rankar en 3-procentare som etta här, det är ju... Nej, den är bra, ja. Jag ska ranka det här loppet till imorgon, det blir väl ett nattjobb här och förmiddagsjobb, men 12:an är bra, 3% är felaktigt och 50% på innerspåret är helt vansinnigt. Ja. Så ja. Att, ja, det krävs många streck där, tror jag. Men det gör inte nästa lopp. Där behöver man inte... Nej, det här är en sån här spik som... Vad brukar du kalla dem? Det är alltså 15% mot 77% på 4 Daily Lovin mot 6 Nuncio. Helt stängt, barfota på Daily Lovin. Aldrig förlorat i ledningen. Adelsson upp istället för Dredén. Ja, visst. Det är bara en spika. Hur kommer det sig att den är... Alltså den är sträckad till 4,5 gånger mindre, om man nu säger så. Ja, men det är nog en av världens bästa hästar i alla kategorier. Jag är ju inne på lite grann hur Tarsan resonerar här. Han får ju alltså stentuffa lopp, Nuncio. Ja. Gång efter gång efter gång. Mm. Och det hade Scarlet Knight också. Och till slut gick det inte längre. Och nu är det 100 000 i första pris. Han har varit borta en månad.
offra Tarsan verkligen den här på det här skitsumman för honom, 100 000 i första. Mm. Jag är tveksam på det. Alla dagar i veckan jag spikar Daily Lovin. Absolut. Vilken härlig spik. Ja. Ja. Nej, men det är, du kan i alla fall inte ha två. Nej, det finns ju ingen chans. Då får du ju ändra om lite grann och ha alla sex, antar jag. Nej, men jag känner ju tvärtom då, att Tarsan är offensiv. Sätter okay, sten och tryck på Daily Lovin. Ja, då ska du ju spika den naturligtvis. Ja, då ska du spika Nuncio istället. Mm. Ja, om du nu tror att han plockar ner den från utvändigt ledande. Du tar Nej. Inte två i alla fall. Nej, Daily Lovin alltså. Vilken, det är en häftig häst. Ja, visst. Det är klart man spikar den. Och ja. Erik också. Det, ja, det vet ju jag. Kusk... kusk, vad är fanatik som är. Mm, så du menar att Erik är en bättre kusk än Stefan Melander alltså? Ja, det behöver vi inte prata om. Skojar bara. Nej, men alltså, Melander är ju skön. Han körde ju skalet själv, han kör den här själv. Det är ju inget fel på det, det är hans kuse. Men, ja. Ja, sen 16, nu körde han inte alla lopp, han körde inte de här i USA, men ja, ibland, Elitloppsfinalen var jag förvånad att han körde den själv. Ja. Det var en liten överraskning när det är ett sånt enormt stort lopp. Ja. Nu kommer inte jag ihåg hur det stod, så låg till med favoritkuskarna han har. Nej. Björn var upptagen vet jag, Örja, men någon fanns det säkert. Så att, ja. men, nu höll han ju på vinna ändå. Det är en monster det här. Ja, gud ja. Nej, men det, vi har ju sagt det många gånger förut, du brukar säga det. Han får väl vinna då? Ja, han får väl vinna då. Precis. Nästa lopp... De tjänar runt en 200-ring. Klar favorit, eller ja, jo, kan man väl säga ändå. Mm. Det är trean här. Lite AM. Light AM. Mm. Och ja, en vinst har den alltså på 20 starter. Mm. Framspår, Örjan 16:40, startsnabb. Ja, det kan ju vara som så att han leder runt om, men alla bakom tycker jag. Allihop alltså. Ja, jag har inte rankat de här heller som du kanske ser. Jag har bara sagt att ja, visst, så många man har råd med. Ja. Tycker jag absolut. Just nu står de väl i procentordning om jag ser det rätt, va? Ja, precis. Det kanske rätt. Jonglerar runt där lite, men det spelar inte så stor roll. Alla ska med, tycker du? Ja, jag tycker det. Absolut. Ja. Jättesvårt. Andra sträckade hästen alltså 26 på spänn. Bricka 8 bakom bilen. Ja. Nej, det går inte. Ja. Vi går vidare va, 2-6 här. Däremot här tycker jag att det är en bra favorit. Ja, det är ju knappt, det är ju målfoto mellan 10 och 6. Jag har varit jätteimponerad av 10 här. Skelino Lewis i Paxvalla. Mm. Det är 2-6. Och därför tror jag att han plockar ner stort här 6an Coco de Vie. Jag tror att den är mer distansgynnad än vad 6an är. Och trots att det är bakspår, blixtnapp, Solvalla så... Inte en spik kanske, det är Daily Love i den här omgången. Ja. Men klar första häst på 10an. Du tror inte att du kommer spika den här alltså? Nej, jag ska spika Daily Love. Jo, det ska du ju. Men ja, du behöver ju fler spikar. Ja, det är väl 4an där i tredje. Eller den här då. Jag gillar egentligen inte bakspåren, men... Nej, jag förstår. Alltså det är ovanligt att du spikar ett bakspår i sina lopp. 2-6, jag var så jäkla imponerad av den här sist. Ja. Och... ja. Klart första häst. Tänkbar spik. A-häst, utgång, skön spik. Klart. Bra. Tycker jag. Sista loppet är näst bästa på hela dagen tycker jag. Ja. Och det här är då Victor Tillis. Den som vinner här kommer med till jubileumspokalen. Fint lopp. Ja visst, verkligen. Kanonhästar. Riktiga skjutare en hel hög av dem. Ivar Sonna ska ut igen efter Hugo Åbergsdagen. Mm, Savör. Mm, Riff Kronos får upp Örjan. Mm. Även om Vejo kör bra så Örjan är Örjan. Chavör kommer ut igen här och vilat tre veckor vad det kan bli. Kanonlopp. Jalli Boko kommer ut igen och jag gillar ju den. Vi har väl tjatat om den här vet inte hur många gånger. Ja, jag vet. Jag gillar den. Jag rankar den först och 2-7-11. Det är helt klart. Sjuan alltså, Boston's Credit, vad har vi på bränna? Ja, det är tycker jag en kanonhäst. Ja. Trots att det är ett sto med att det hingstar, men Rokkakudo kommer ut igen som vann, var det 2 år sedan den vann, var det inte 2 år sedan den vann kriteriet? Den är ju helt ospelad. Ja, helt ospelad. Så. Jättebra lopp, men 2-7-11 rankar jag och sen några till här, 5-9-1 har jag med, den bara hamnade med, den ska definitivt inte vara med överhuvudtaget. Vilken? Korku.
Den har ingen värde? Nej. Den har ingen chans? Nej. Den kommer nog ta ledningen här, men den här gången släpper den. Mm. Ja, jag kan inte tänka mig att den har blivit 100 meter bättre på första en månad lite drygt. Bra, bra, bra. Någonting som där. Jag var faktiskt ganska roligt. Igår när jag gick på stan så... jag är i Göteborg och gick ut med min lilla syster igår och sprang jag på Patrik Sjöberg som jag jobbar med Svenska Spelgrejen där för några år sedan. Vi känner varandra lite igen nu. Och han berättade att han skulle ut till Åby då inför Åbys stora pris där han faktiskt ska köra mot den här Kim Marcello. Just det, det var någon head to head där då. Ja, och de ska köra 1140 meter och de skulle träna just idag skulle de ut till Åby och träna bakom bilen för första gången. Vad häftigt. Ja, riktigt fräckt. Han sa det är så spännande. Han skulle också få en lite större vagn för han är lite för stor för en standardvagn va? Ja, det där programmet det är den största succén av ATG eller V75 eller travsporten om ni ska kalla någonsin har fått till. Sån succé. Jag har hört rykten att det kommer ungar och vanligt vuxna som vill lära sig köra travhäst på såna här skolor. Det är nog aldrig inträffat. Nej, det är så bra. Fy fasen var smart. Och jätteroligt också. Patrik är superentusiastisk. Han älskar att köra. Och han var uppe och körde och Stig och sa han. Och han körde lite för fort och sådär. Han låg där bredvid Stig och lite framför Stig och alltså... Ja, det var någon som, visst alla Erik sa det, det är ingen som kör före Stigård, liksom, du ska ligga bakom. Nej, jag måste ligga bakom pappa. Ja, det var häftigt. Så vi får se, det ska faktiskt bli ganska roligt, för de ska köra då på Åby Stora Pris den här duellen. Och det är ju kul när man hittar andra vägar in för att popularisera transporter. Ja, precis. Mm. Vad heter det? Vad skulle jag säga mer? Jo, den där med, vad heter det? Den här med stjärnkusken där. Alltså, 500 000 tv-tittare har han tydligt. Så att, det är jättehäftigt. Alltså, kommer detta bli som många andra som läst Dance och allt vad det har varit? Att det blir en ny säsong snart igen? Eller vad, hur resonerar du? Ja, det ska tydligen bli en säsong 2 också med det där programmet. Så ja. Först när man tittar på startlistan... Vänta på. Jag gör skarpt. Det är travets största succé någonsin är det. Ja. Mm. Det ska bli spännande, för jag tror nog att det är ganska många som vill vara med på säsong 2. Då kommer nog kändisarna att röra upp sig. Ja, jag läste att Frank Andersson ska vara med. Ja, men det är ju perfekt. Men vi tar den. Daily Loven spikar vi imorgon. Och du, vilken tid på onsdagar är det du läser in som man kan få höra? 15.00, 09.39 och 19.20 va? Ja, jättebra. Det är helt att säsongen är liksom tillbaka igen faktiskt. Jag har inte tala om det vi ska prata om på torsdag. På lördag smäller Premier League. Gud. Och du frågade mig innan programmet här vilket lag som vinner. Det var det dumma att fråga någonsin. Jag var tvungen att säga det. Ja, det var tvungen. Ja, det är klart. Det är jätteskoj. Då kör vi lite längre på torsdag. Vi kör längre då. Hej. Vi har det bra. Vi hörs sen.